Na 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 na. Way! Halloj, hej och välkomna och hejsan. Tjena grabbar. Det är dags för ett nytt avsnitt och vi ska köra fucking Gears of War. En riktig klassiker. Det manligaste spelet någonsin. Biceps större än bisonuxar. Så ja, tillåt mig att trycka in nu. Ja. Så kör vi här, vi har redan laddat upp det och gjort oss redo. Så nu jävlar sparka ut dörren så ska vi köra. Ja, de kommer mötas. De kommer mötas. Herregud. Jag tar bort filen här. Ah! Rädda mig Tobbe, de dödar mig. Jag tar boomern eller vad fan heter. Ja, det heter de. Så han spränger sin dynamit på dig. Herregud, nej. Oh, han dog, han där. Boomer, boomer kommer närmare. Han har inte lagt sig, han är ju där. Där är han ju. Kolla, han står och dansar typ. Ja. Skott i pannan. Oh, han är död. Det är en sån good shot. Oh, det är jag. Det kan ha varit någon. Någon? Det var alltid någon liksom. Det jag älskar man springer där spelet, kolla så. Oj, oh, jag blev hagelbössad i ansiktet. Ja, nej, till vänster, till vänster. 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 Jag ser han är där uppe typ. Men, ja, men jag täcker dig. Ja, du har mig nu. Kom igen. Så ja. Jag är som en köttklump. Jag har sett mig på ett pickup truck. Fucking jävla. Fucking. Det här är en strid och det är jättesvårt. Du klarade det, Alan. Jag minns inte att det var så svårt! Det är bäst! Nej! Vad skönt är det? Jag kan typ inte sikta på en skatt. Där är en jävel där borta! Han är, de flankar oss! Där, de är bakom oss nu! Jag ser, är han inte död? Woho! Så, okej. Hur många är det kvar? Inga tror jag, eller? Wait. Ja, jo, det är alltid någon. Jag går här uppe och söker och... Där! Oh shit, han har sniper! Jag går runt här och ser. Jag kopplar. Där! Han? Där! Ja, där alla skjuter mot honom. Tog jag honom? Ingen aning. Tror jag inte det. Vi chansar på. Jag tar lite ammo här bara. Fucking skitsamma. Är någon här, tror jag. Åh nej, Anna, kolla här. Scan me! Scan me! Do me in the ass! In the ass. Vänta, så då. Scan me! Ah! Vad skit! Ah! Vad kom han ifrån? Rädda dig själv, Tobbe! Tänk inte på mig! Rädda dig själv! Jag såg honom. Nej! Han fick tunera mig. Jag tar honom. Jag är försiktig. Jag är riktigt fucking försiktig. Oh, du shit. Nej! Nej, jag måste gömma! Jag klarar det, Alan. Jag är klar! Jag klickar på. Det gör ingenting, men det känns bättre. Åh! Spring. Du vill klara det. Spring! Ja, du håller på att dö. Jag har dig, ja! Nej, du vet, blodet bara kom in i mig igen. Nu öppnades ju rövhålet. Ja, fan vad rädd jag blev. Ja, vadå? Jag stod där och tog röva dörren, så bara kände motorsågen i rumpan, liksom mellan skinkorna. Snälla, låt mig leva! Låt mig leva! Låt mig visa! Här kommer något. Det händer något. Vad sa de? De sa någonting, jag lyssnade inte. Inget, jag heller. Fina lampor, bro. Flytta på dig. Ska det du? Nej, du shit, nu kommer de! Ah, det är de små äckliga. De är för många för mig! Åh, herregud. Det luktar här tre år. Renröret menar du? Det låter rätt smärtsamt, Tobbe. Du? Det är inget emot vad detta kommer kännas. Kom hit. Jävlar, det ryker. Kom, alltså hur fan kan man springa? Du, de är fler här. Du, de är jävla många fler här. Du såg en. Oh. Jag är ledsen. Jag fick panik. Ja, men du vet så. Oh, I'm sorry, I panicked. Ja. Oh, en hel checkpoint. I'm still coming. Oh, bush. Det där ser inte bra ut. Här var bara två. Oh, är det en sån med sköld? Nej, det är en till boomer nu. De är sköldar. Jag tror inte att de är med. Ettan. Jag är inte heller säker. Fan. Jävlar vad det är. Ja, jag vet inte, det var min granat. Men det var min. Slängde vi båda. Men fan hoppar. Kolla han. Vad gör han? Han är fucking modig. Jag ser upp till den killen. Nej, han vägrar dö. Jag har tre skott på ettan. Jag tror nog jag har hjälp. Jag fick honom.
Jag har tagit Alamo, så plocka du nästa gång du ser. Ja. Vad ser du som jag plockar dig? Nej. Nej. Här är ammo. Ta den ammon där. Ja, jag tar den. Jag kommer. Jag ska springa som en, jag vet inte fan vad det kallas. Tänk om man skulle sprungit maraton så bara. Ja, men det är strategisk ställning. Strategisk. Det här vet väl ingenting. Det här minns jag, man ska knuffa bilen. Så jag gör det och så coverar du mig. Kommer du hit? Ja, jag kommer. Kom hit, snälla, de dödar mig. Titta, pushable car. De vill inte. Kom igen, följ efter mig. Jag försöker, men du springer iväg. Jävla fan. Alltså, jävla. Nej. Jag måste få ta cover lite. Men gör det då, sätt dig. Vad gör jag du? Jag kan inte. Åh. Det gick inte bak bilen. Det går, tro mig, det går. Du tryckte fel. Ja. Stäng du inte iväg från oss. Ja, men jag trodde inte det skulle gå så jävla fort. Alltså, du körde, det var precis som du körde i bilen. Ja, men det var verkligen, titta nu. Titta nu när jag gör det. Run! Oj, vad fort det går. Jag sätter mig här. Alltså, vad gör du? Kom hit nu. Han har en jävla machine gun turret. Jag skjuter. Fick jag? Nej. Men jag blir skadad om jag har. Det kommer såna äckliga små jävlar. Alltså, kolla bara vad sprutar blod. Ja, men alltså, jag sitter så jävla tajt här. Du klarar dig. Oj, jag dödade den. Shit. Jag tror inte jag kan skjuta. Ah, eller. Shit. Jag tog han turreten. Fick du honom? Ja. Och här är vi kan klara detta. Woo! Döda. Det gillar nu ett bird. De bara, yeah, we can do this now. Fan, vad det här spelet är brunt egentligen. Bara titta på det. Du vet, han som gjorde det tyckte också det var skit. Aha, vadå också? Jag gillar det här spelet också. Jag är säker på att det funkar inte. Nej, det var ju ditt eget fel att det inte funkar. Kolla vad vi äger. Ja, det är sånt. Vi måste sila hålet. Nej, det måste man inte. Skit i det så kommer det fler. Åh, vad kul alltså. Yeah. Här kommer det fler. Ja, han hoppar in i mig. Ofta slängde sig på dig. Jävlar, du har hagelbössan nu. Döda inte honom, jag har hagelbössan. Jag skulle sätta hans min. Han bara. Vet du, please, I didn't mean it. Hoppa in mig. Hej, kolla, du klarar. Kan vi gå över? Gillar att hålet bara stängs. Jag bara, fuck this, du vet så. Jag typ, nu är det slut. Ja. Nej, jag är slut. Bye. Bye. Här är inget här. Kolla, trädet är grönt längst upp och gult. Sipperbarn hela dagen. Kom igen nu. Jag springer. Det går för långsamt. Kolla på den här. Han inte, bara, yeah. Kan vi inte klara att spelet snart? Jo. Fan vad långt det är. Ja, 10 minuter. Ja. Oh, nej. Ja, just det är detta nu när man snackar med de här jävla outsiders. Du, jag tycker du släpper in mig, annars ska jag. Amen. Kolla på liksom det, bara, släpp in mig, jag är fredlig. Kolla, han är som en jävla vägg. Titta. Jag ser. Gnistra. Ja, jag vet. Kolla, i huvudet är ingenting. Men skrevet är som en jävla betong. Det är nog att du träffar en stol eller något sånt. Oh, kolla. Han tyckte vi var trevliga så han släppte in oss. Ingen har skjutit på hans penis sen. Nu det ska gå så jävla långsamt. You cock bullshit. Fuck you asshole liksom. Snälla, så att vi kan skippa detta. Nej. Vi måste gå. Tänk positivt, vi får ju vila våra gigantiska biceps lite nu. Har du sett låren på de här jävla snubbarna? De är som en fucking, de är som en fucking bröstkorg, de låren. De är helt sjuka. Så fetischen här nu bara, deras lår, typ. De är så fina. Och när ser du Shrouded Man? Jag tror jag ska beställa en råttborgare, jag kommer snart. Du, asså. Det låter ju nästan gott. Du fick en achievement. Dom Curious. Vad fick jag för något? Nej, det hann inte. Jag minns vad den gör, det är att du har spelat som Dom. Yeah. Alltså vilken achievement, för fan. Det är fan. Om inte jag hade tagit den så hade nej, aldrig nej, fått. Nej, du, jag stänger mig i cutscene. Han har 8 på huvudet. Nej, det är hans äckliga rastadred. Look at these dudes, man. Han bara, way dudes. Yeah, man. Vad var det? Han bara, ja, det, oh, nej, det är koreografin. Ja. Hello guys. Kolla som han pekar. Ja. Alltså, kolla vad som petar i ögat. Det var ju typ det. Hello, I'm random character number 2. Jag är Skallepär. Skallepär? Jag är ju Skallig.
skulle hamna borta då. Fast Rodriguez. Ja, jag tänkte också den sånt. Du vet så. Hallå, amigo! Mexikan, man. Jag vet inte. De bara står och tittar på. Vad gör de? Jaha, okej. Jag gillar att han bara stirrar på dem att ta min bil. Vad fan? Tycker jag. Alltså. Yo, Santiago! Hey, yo! Yo! I'm gonna do your favor. Ass. Nej. Vänta, du förresten, vi kan skippa detta. Varför har vi kollat på det? Så ja. Woohoo! Woo! Det var visst en rätt så kul. Ja. Jag ska minnas Rodriguez in my heart forever. Det är bilen du fick. Så nycklarna till den. Alldeles för vänligt. Det är nu vi ringer honom och liksom säger det. What the fuck, man? The fuck is this piece of shit, man? Och så vänder så boom headshot. Sniper skor. Shotgun. Jag såg att de sa my ass eller your ass, jag minns inte. Your ass is swollen. Är det inte här det kom de där äckliga fåglarna eller de fladdermöss eller det är snart, men vad fan ska vi inte gå någonstans? Ska vi gå någonstans? Jag har ingen. Jag tror bara kompisar vägen. Ja, det är de, jag vet inte. Det sover pass, eller något. Dig. Jag springer som en, jag vet inte fan. Men vi ska hitåt. Alltså kolla man verkligen. Jag vet, men kolla, alltså denna. Alltså han slår typ knät i ansiktet. Men det här är dörren. Jag tänker. Oh yeah. Yeah. Yeah yeah yeah. And she said yeah yeah yeah. Badum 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 badum. Det jag ska bara laga lite mat. Nej, det var sen. Jag är ledsen, Tobbe. Det är mitt fel. Och det är nu. Jävlar, det blir mörkt på att gå igenom det huset. Oh shit. Jag tar cover. Hjälp mig. Han kommer emot mig. Shit, han är här du. Oh helvete. Tog jag honom? Nej, han slog mig i nacken. Hjälp. Jag försöker men jag måste. Säg inte en kille ta oss båda. Det hade varit patetiskt. Jag fick honom. Du. Okej, jag kommer. Du, det hade fan varit. Fight through the pain. Det hade fan varit. Akta dig. Oh helvete. Det hade fan varit patetiskt. Försök ta dem. Äckliga snubbe. Jag ska gå in och såga honom. Gör det, jag täcker det. Skjut en på pantanken annars. Är det här? Ja, oh, yeah. Kolla hans glasögon. Kolla mig då. Vad sprutar blod från dörrkarmen liksom. Ja, så kan det gå. Nu har jag snipen, jag ska ta upp den. Ja, ta upp lite då. Så ja. Det jag tänkte här är. Nej, vad fan gör du med min flickvän? Oh, va? Oh, nej. Ragged buddy. Titta på den. Nej, seriöst. Jag älskar det. Vi fortsätter. Och Erland dribblar. Erland dribblar. Tobbe kontrar. Ge mig honom. Han är nära målet. Nej. Nej. Ja. Fan är han? Han är, ja. Och mål. Fan med. Jag vann. Nu går vi. Det här skulle varit målet. Ja. Skitsam nog. Fan vad underbart. Ja, en lampa. De är här. Här. Dom! Ja, men kom här, jag vrider eller något. Ska du vrida? Så står jag här och bara lassar skott. Jag försöker nu. Skynda. Du måste, det är nu du ska. Åh, det här är jättesteg. Tycker jag hela tiden. Men du, egentligen behöver man inte skjuta för dem. Bara typ stå. Kolla. Du vet. Han typ. Ja, det bara, du vet den. They see me rolling, they hate him. Eller något sånt. They see me. Vad kallas det? Nej, men vad heter det? Skruva på engelska? Screw, nej. Men det är ju inte rätt ord. Åh oh, nej, nu brakar jag. Jävla snabbt ändå, man ser hur den bara. Solen bara störtar in i jorden eller något sånt. Nu kommer de! Krilla. Ja, de heter Krill eller ja. Krill eller vad fan. Jaha, jag såg inte det. Som tur är så har vi en lampa. Nej, det är convenient och så. Jag har fortsatt att. Aj, någon sköt mig i skallen. Jag behöver inte den. Dör mig inte av. Skallen är typ så. Järnkran de har. Jävlar vad jag har lite skott. Au. Tobbe får. Du slösar inte så mycket på dem nu då. Nej, jag skjuter inte skit. Du, kolla, de träffar ju inte ens det. Du står ju säker där. De skjuter bara mig i huvudet. Man ser så. Och du blir inte skadad. Jag vet inte. Okej. Jag är min. Nu är vi i land. Tror jag. Alltså, jag håller inte på örat, jag håller i tinningen. Nu ska han snacka med sin flickvän i en timme. Ja. Men jag tror, är jag inte säker, det kan vara att man har typ implants eller något sånt. Men i så fall, varför ska man. Jag vet inte. Vad snackar de om just nu? De snackar om Cole och hans karriär och någonting. Okej, okay, jävla nigger, lägg av. Nu får det räcka. Så ja, titta, de lyssnar på mig.
det är bra att det brinner just där. Och det här minns jag, det här skitkul. Kolla dem ja, nu. Ja, jag vet. Trillalarm. Allihopa, titta på min skärm. Akta dig, ur vägen. Jaha. Shit. Shit. Det är som att gå in på vår toa just där. Med kackelackarna bara... Åh oh, nej. Man bara... Alltså, jag trodde du städade den förra veckan, Tommy. Alltså, ska hon snacka lite mer också. Det är det någon. Vi kör en stund till. Ja, det är lite kvar. Alltså, vi måste hinna dö av fladdermössen. Ja. Jag menar bara... Sluta nu, Johnson, check the lights. Oh, jo, detta har jag längtat efter. Detta har jag längtat efter. Och då pajar soffan. Ja. Yeah! Kolla, det bara typ ramlar sönder. Okej. Okay. Det är så bara... Yeah! Här kommer vi! Shit. Nu är fladdermusen sura. Skjut den på kampen. Fladdermusen också. Fladdermusen sura. Yeah, progress. Min ammo är på minus snart så... Minus! Du vet, jag skjuter ut Shit, granat! Va? Jävel! Nej, men du vet, jag skjuter ut bitar av mitt vapen typ. Åh! Här är fan fucking ammo. Underbart. Sa det. Pyttelite. Jag är... Helvete vad det ska... Nej! Nej, ta bara henne bakom dig. Va? Jag tar honom! Och jag var den liksom. Thanks, dude. Thanks, faggot. Det är väl han Brave. Ah! Ja, jag fick han är min favoritkaraktär, käften. Han är också den. Nähä. Woo! Så ja. Du, kolla här. Oh nej, va? Den sprängdes i ansiktet på mig. Rädda mitt liv. Ja. Tobbe, rädda mitt liv. Jag kommer. Yeah! Du har lucky shot. Tobbe, du har räddat mitt liv. Oj, han one-shotade mig. Shit i fucking helvete. Shit i fucking nej. Fucking helvete. Fucking fuck. Alltså, hela den jag gick fram. Ja, det var huvudet av. Hatten av, som jag brukar säga. Ja. Du, vet du vad vi gör nu? Vi gör en suicide rush. Vi ska dö av fladdermössen. Ja. Jag vill dö först. Åh nej. Vi säger så, kära vänner. Hej då.